Hej, välkomna till SNES Nintendo Switch Online med... Jag tar det. Precis. I förra avsnittet så körde jag lite Super Mario All-Stars och idag blir det lite Donkey Kong Country 2, Diddy Kong's Quest. Ja. Intressant. Nu ska vi se. Det är ett spel. Och ja, det är gjort av Rareware. Yep. Det är precis som ettan. Ja. Det ser väldigt mycket ut som ettan än så länge. Ja, du har aldrig startat det spelet? Nej, jag har aldrig startat det här. Det är första gången. Det är Diddy Kong's Quest. Ja, det ska bli intressant. Då antar jag att man tar... Vänta, vad är det här? Mono? Nej. Stingru ska vi ha. Nej, så ja. Det är klart. Ska vi ha tyska eller? François, Frans... Vadå? Vill du inte veta storyn? Jo. Ja, då kör vi ju team, eller vad har vi kört innan? Team, va? Team, ja. Ja. Det är team. Jag vet inte vad contest det är, men det är någonting. Ja, det var en story, ingen story. Wow, sicken story. Då är vi... Oh, man är direkt vid Gangplank Galleon. Eller? Mm-hmm. Jaha, ja. Pirate... Det är första banan. Jaha, ja. Mm. Så, vänta, är man inte Donkey Kong i det här spelet? Spelar lite. Mm? Det finns en... Gå in i den dörren där. Här. Ja, det finns story här inne. Titta på den där, läs den där. I've kidnapped that lumberling fool Donkey Kong and you will never see him again. Captain K. Rool. Vänta, är det King K. Rool? Det är hela storyn. Ja, det är King K. Rool. Okay. Det är samma. Jaha, så man är inte Donkey Kong. Det hade jag ingen aning om. Ja, då ska vi se vad det här är. Wow, en mus. Men det här, vem är det här? Åh, det är Dixie. Yep. Aha. Ja, det är också DK faktiskt, det är det faktiskt, det är sant. Ja, det är det. Så det blir sens. Okej, ja, det kontrolleras likadant som ettan i alla fall, det är nice. Wow! Ja, det finns en adda grej man kan göra också. Tryck på, vad fan är det? A är det, va? A. Wow! Ja, så försöker du kasta upp. Alltså, tryck på kastknappen. Vilken är det då? Den, så. Osh, ja. Aha, ja. Ja, du kan kasta upp mig och skit. Ja, det är ju lite coolt faktiskt. Huh. Ja, det där försöker en teacher. Ja. Så du behöver kasta upp mig för att nå den här igen. Det måste jag. Jaha. Så ja. Ej, vad är det där? Det är currency. Mhm. Okej. Okay. Oh, tjena boys. Boom, boom. Vad händer där? Checkpoint. Ja, det var ju svårt. Oh! Det är första banan. Ja, vänta. Där kan man droppa, va? Ja. Oh. Kom igen. Ah! Oh! Okej, vad händer? På höger. Höger testar vi då. Oj. Det är bonus, eller? Ja, bonus. Jaha. Find the token. Ja, en sån har jag redan hittat en gång. Det vet jag, då vet jag hur de ser ut. Ja, kom igen, klättra nu. Svårt. Oh my god. Vänta, hade man 80 sekunder för det där? Nej, 20. Ja, 20, okej. Okay. Det var 80 sekunder det där vart. Vänta, kan jag rolla in de här? Ja. Stabilt. Ja, klart. Hej, är det... Vad heter han? Han heter ju Rambo. Tryck A igen. Håll inne A. Håll inne A. Wow. Ja. Wow. Och springa. Och släpper du. Oh, shit. Ja, den är bra. Wow. Kan man slå, eller? Ja, det kan man. Ja, du kan bara springa in i dem dock. Ja, det kan jag också. Oh, vad händer? Oh, nice. Om du springer in till vänster där så finns en bonus. Jag tänkte väl, jag måste använda A. Alltså, A-gren. Ja. Hua! Det är ändå lite coolt att man liksom fortsätter direkt från ettan. Ja, det är ganska coolt. Mm. Destroy mall, oj, okej. Okay. Ja, kom igen nu. Oh, jag får inte göra så, yikes. Ah, jag trodde man kunde slå uppåt. Så kan det gå. Okej, okay, oh, vad händer här? Oh, DK! Ja, det är collectible. Okej. Det är tydligt att man kan låsa upp en bonusvärd. Jaha, ja. Trevligt. Wow! Please die. Okej. Okay. Så. Ingen Rhino, nej. Oh, extra liv. Dubbelt extra liv. Okej. Ja, man ska tajma det där så man kan typ... Så kan det vara. Ska vi switcha mellan banorna kanske? Nej, du kan köra. Jag har kört det här spelet typ 5-6 gånger och du har aldrig kört det så det är väl du som ska spela. Agera. Main race mayhem. Varför kan jag inte gå in? Eller what? Trick. Jag trycker på. Oh. Ja, jag trycker på. Vad gör du? What? What? Är det? Ja!
Ja, det är du. Ja, oh, det är switch, den switchar automatiskt. Ja, den byter. Ja, ah, då kör väl jag då. Kör då, kör då. Det, alltså, det är ändå bra. Det är, så var det inte detta, va? Nope, jag är förvånad. Ja. Wow, och du kan göra så. Jag kan flyga lite. Det är ju lite big brain ändå, får man ju ta och säga. Vad kan Diddy göra? Var snabb. Ja, jo. Är han snabbare än Donkey Kong jätten? Ja, mycket. Kanske nej. Jag har typ knappt kört med honom. Nej, jag tycker det är mycket roligare att köra som Diddy, man. Mm. Så jag är inte speciellt ledsen om att de tog bort Donkey Kong i det spelet. Nej. Får man inte ens honom i slutet? Nej. Ja, du räddar Donkey Kong, kommer du klara spelet. Ja, ju, okej. Okay. Ja, inte, oj, oops, det är sig. Oh, klapp, klapp. Ja, tycker du var i vägen för mig nu också? Ja, precis, precis. Jag är för bra, så du måste ta lite aktion för att spela. Ja, då, ja, precis. Finns det inget här? Det var ingenting. Why? Fact. Så kan det vara, så kan det vara. Kolla, det är ju dödskallar på flaggorna. Ooh, ja, läskigt. Jo, det är det. Läskigt. Ja, jag är så rädd. Ja, alltså... Det är ju nästan en skräckspel, liksom. Oh, dubbelt liv. Alltså, jag har redan 11 extra liv. Alltså, det är nog bra för det. Det här spelet är svårare än 19. Är det? Ja, ganska mycket svårare till och med. Hmm. Oh, fuck! Oh! Ja, nu får du spela. Ja, yeah. Vilken knapp så, okej. Okay. Skulle jag använda kanonen här nere, eller? Om du tar den här kanonkulan där borta till den. Aha. Jag vet inte vart den är nu, men... Ja, där är den. Där var den. Och så kan du gärna ta mig också. Ska du inte rädda mig? Smart, jag glömde. Oh, tjena, tjena. Hoppa över den, så ja. Ska bara... Och så får du... Wow. Bonus. Ah, it's a bonus. Ja, ja, ja. Destroy them all, det ska jag ta och göra den här gången. Kanske. Fick den. Ja, jag fick en. Alltså, okej, ja, det går bra det här. Okej, kom igen. Vi kan dem, yes. Och oh, boom, yay! Easy. Easy alltså. Pro gamer. Oh, pro gamer move. Kan jag döda han på något sätt eller? Nej, jag tror inte det. Nej, inte vad minns. Jag bara, oh my god. Okej, det här är, det här är hard game alltså. Vänta, finns det något till vänster? Gör det? Ja, testa då. Åh. Oh. En bonus. Men, ja, vänta, jag ska jag... Jag får kasta upp. Nice. Ja, då är det ju bonus på 50 sekunder alltså. Ja, bonus på bonus här. Collect all stars. Aha. Ish för sten. Vänta, det här är inte smart. Så är smartare. Faktiskt. Det är mycket smartare. Det är... Ja. Okej, det där funkar det. Ja, ja, jo. Okej, ja, nu går det bra. Nu går det bra. Nu går det bra här. Ja, men det här, de här i början av spelet så lätta, så det gör typ ingenting med det nu. Nej, sant. Ja, är det bara dem? Wow. Yep. Many hard, many hard. Så. Ja, de blir svårare senare. Ja, det blir nog säkert. Det är andra banan, så... Ja, jo, det är sant. Ja, nu försöker jag distrahera henne. Oh, var det Joy-Con drift där, eller? Det ser ut som att den driftar lite. Jag tror inte det var det. Nej. Åh, oh, du fick extra jävla tur! Calculated. Du fan, vad tur! Calculated. Det är calculated, ja, alltså. Ja, det kunde du se, ja, exakt. Oh ja, oh ja. Det är... Ja. Oj. Brum, brum. Åh, jävlar, nu är det någon brumma här. Vem är det nu? Ja, det är just det, ja. Ja, det där är bara... Oh, skit. Cranky. Ja. Kalla tråkig. Boomer. Alltså, cranky... Det är fan sant. Aha, han är ju den största boomern. Ja. Åh, nej, den här. Åh, oh, det var ju svårt. What? What skulle... Jaha, var det bara så chansa? Ja, det är chansa. Ja, så kan det gå. Det är ju nice. Oh, sicket hopp. Oj. Ett till hopp. Det var någonting uppe i luften där ju. Jag såg det, men jag vet inte hur man fan man ska ta den. Eller vänta. Du ska nog flyga, kanske. Kan man tänka sig. Något sånt. Hur? Men varifrån? Kanske längst upp där. Ja, jag ska testa. Du... Där, ja. Ja. Ja, jag ser det, men alltså, jag ja, råkade nog... in i den igen. Ja. Måste man ta den igen då? What? Är det verkligen random? Men jag får ju ingenting för den, what? What? Oj, du kanske kan göra det från andra... Eller där, så ja. Oh, vad händer? Åh, oh, det är krokar! It's the crook. It's the crook. Yes, very good. Crook. I där är ju en kista. Du. Nej, det är... What? Oj. Jag tog tag i den nu, spring in i den. Så ja. Jaha. Men gud. Dör inte nu.
Jag ska inte dö nu. Vad är det här en krok till? K. Det står ju för kung. Står det för. Nej, så för kung man. Ja, sant, sant. DK, boom. Diddy Kong, Dixie Kong menar jag. Eller heter den Dixie? Ja, det är Dixie Kong. Ja. Kan jag säga i väggen? Nej, det var ingen vägg. Där kan jag säga då. Upp! Åh! Oh. Big break! Kom igen, ta den! Vad händer? Jag vet inte vad som händer. Okej, okay, kan jag... Om du hade bara varit kvar på kroken hade du tagit extra liv. Sant, sant. Ja, ja. Shit happens. Nu ser jag ingenting nere, men det är lugnt. Okej, okay, så. Kom hit då. Checkpoint! Wrecked. Big wrecked. Yes, men det är wrecked. De där kunde inte rulla in i. Oh, de där kunde jag inte göra någonting med, alltså. Nej, okay. Du kan inte döda dem. Nej. Wow. Okej, okay, nu kör vi så här. Nice. Eller nu kan du döda dem. Yeah. Men good. Ska vi bara hoppa här. Vad är det här då? Superstar! Oh, yeah, nice. Spring in, kom igen, mördan. Oh, kom igen. Såja. Epic. Ja, du måste... Ja, det finns en bonus här uppe om du är tillräckligt snabb. Ja, du klarar det. Yeah, alltså. Jag är pro. På andra banan, men ändå. Okej, okay, find the token. Och jag höll på att trilla ner direkt. Så kan det gå ibland, men det funkar ju ändå. Kom igen. Åh, oh! Easy. Så jag säger ju det, Pro strats. Väldigt svårt spel. Ja. Då ska vi göra så här. Alltså det är lite större med allting här. Calculated. Ja, visst. Alltså, hur mycket tur ska du ha? Ja. Jag har tur. Jag tror vi kommer till spargrejen nu. Ja, det här är spargrejen. Vad står det? King Colleague eller någonting? Kong Colleague College. Så första gången man sparar här så är det gratis. Är det inte gratis sen? Du får se. Titta, nu kostar det 2 coins. Aha, vad är det här? Men det är point... Nej, jag har aldrig tagit någon. Det där är bara bullshit. Vad fan ska man ta dem för? Jag har aldrig tagit dem. Okej. Så jag vet inte vad det är. Men för då kostar det mer och mer sen? Nej, det bara går upp till 2. Det kan inte gå upp till mer än 2. Men sådana är jättelätt att få också. Det gör inte så mycket. Ja, sen finns det en viss funktion i... Ja, det är med. Oh, jag dog av det. Han dog. Alltså, Tari, jag trodde du var bra på det här, alltså. Jag vet inte vad det är som händer. Kan man simma, eller? Ja, nice. Ja. Kan man ta dem där med, kanske? Oh, shit, vad händer? Varför vattnet är uppe. Vattnet här uppe? Ja, det var ju bra i sig. Kan man ta lite coin? Wow, den där är farlig. Finns något här, eller? Nej. Nope. Alltså, de här hitboxerna är ju weird, alltså. Kolla, jag är ju i lådorna, typ. Wow. Ey, DK. Där uppe en hemlighet i alla fall. Haha. Ett A. Du måste ha en guard. Oh. Men jag tror om du går rakt ner här så finns en guard. Typ hitåt. Nej, rakt ner från det här. Okej. Okay. Jag finns en tigger kring det här. Där, du missade. Här eller då? Jag tror du kan gå ner där men. Menar du bara ner hit? Nej, okej, det kunde man inte. Det var inget. Nej, okej. Okay. Ja. Men att du kan gå ner här. Sitter jag så ut som i alla fall. Nej, det hade kunnat inte vara inget. Det var inget. Jag vet att Vanguard ska vara här någonstans, men... Ja. Han kanske är här inne. Nej, han kanske är här inne. Nej, jag tror han kan vara där nere. Under den där trajan. Ja. Det kan vi prata om, va? Okej, okay. Den där... Oh, wow. Nej, det var ot. Det kanske är om man går hit. Nej. Nej, vi har missat det. Vi har missat honom. Men, oj, upp hit, oh my god, här kanske, här finns det något, det gör det inte alls, okej, okay. Alltså, bara skitigt, precis, vi skulle ha haft den där, ja, måste jag bara vänta nu då, eller? Du ska till vänster, va? Ska jag dit? Ja. Jaha, jag tror du skulle upp dit, oh, här kan man ju gå, nej det kan man inte, oj, checkpoint, Du dog PC. Alltså, var det där calculated eller? Ja, det var det. Du kan nog gå uppåt där, va? Alltså, det är ju... Nej, nope. Det var inget. Den där var inte farlig. Nope. Där måste man kunna gå upp. Nej. Ja. Alltså, det är så himla mycket sånt. Alltså, jag tror det ska vara mer obvious vart man ska gå upp i sådana fall. Ja, men där kan man gå ner. Där fick jag! Nu är det sent dock, men... Ja, jo.
Boom, oh, destroyed. Destroyed blev man. Var det någonting där nere? Hur fan tar man sig dit då? Vänta, jag tror jag vet. Fuck. Oj. Men. Oj. Alltså. Man är lite snabbare. Kom hit. Oh, det där var nära va? Eller hade den bara studsat tillbaka? Ja, den hade studsat tillbaka. Ja, okej. Okay. Kanske gå in dit? Här. Nej. Huh. What? Jo, vänta. Jo, ni är så. Aha. Aha, man är good. Var allt? Det var nog allt. Vad gör du? Ja, men vad fan. Jag slösade den tiden för att gå ner dit. Ja. Alltså, de borde ju typ... Oj, vad händer? Wow! Åh, oh, höll du inne A där, eller? Ja. Ja. Ah. Går det på alla sån här? Ja, det går på alla de här. Det är ju lite nice ändå. Ooh. Okej. Okay, jag tror bara den ska upp nu, eller? Ja, det är den. Det känns lite sån här. Där får man ta den. Åh, oh, kom igen nu. Ej. Epic. Nästan lika bra som mig ju. Jag tror det är boss gånger. Nu. Är det boss nu? Eller? Kanske. Nej, det är en till bana. Ja, okej. Okay. Vi kör väl första världen, tror jag. Ja, jag tänkte med. Vänta, vart? Upp? Upp är det den? Va? Upp igen. Nej, den är det. Är det den? Nej, det är det inte. Det är en bonusgrej. Jag vet inte vad det är. Okej, okay, ja. Det är för ut minigames eller någonting. Mhm. Wow, en orm. Ja. Hittar han K, eller? Nej. Nej, det är djungelboken, tror jag. Wow, ja. Kunde man toppa på dem? Epic. Jo, det kan du, men du missar. Nej. Så, nu gick det. Det är RNG. Och jag kan tänka håll på den. Håll in A. Nej, du behöver inte göra det. Jo, håll in A. Du, han hoppar högre. Aha, men gud. Jaha, måste jag ha fått en typ lite. Nej, du bara släpp bara. Okej. Fick jag livet, eller? Japp, du fick livet. Nice. Men gud. Man behöver ju knappt hoppa med den här. Fast det är nog bättre att göra ändå. Nu ska vi ta oss upp här. Ja. What the freak? Är det A nu, eller? Torfis. Ho. Eller har jag kunden hoppat bara där, va? Eller? På den? Ja, kunde jag. Det var någonting där uppe. Japp. Yep. Bonus! Hype, alltså. Hype. Destroy them all. All right, det ska jag göra. Det är inte. Det här är lätt, du borde inte fejla den här. Är det bara tre? Nej, det var flera. Ja, wow. Men det är bara att hålla rakt fram, typ. Bra så. Ja, det var väldigt svårt. Jag kämpa hårt där, alltså. Omöjligt, alltså. Mm. Gör det någonting om man har linje i här? Ja, det gör det, va? Ja, det går lite snabbare. Ja, det gör det alltid. Ja, ja det är tipsen man tycker att man håller inne A. Åh, är det den? Kan jag hoppa där? Jag tror inte jag tror det bara ska hoppa rakt upp. Ja. Man vet aldrig, för ibland är det bananer så här, vet, som hintar. Ja, men det där tror jag bara visar att man kan hoppa högre. Ja, jo. Nice, en kista som jag inte kan göra någonting med. Där har vi en bodybuilder, alltså. Som vi bara skippar förbi. Oj. Det är Arnold. Kan man gå upp där, eller? Ja. Bro, kom igen. Så. Bro. En coin. Checkpoint. En till coin. En till coin, alltså. Epic. Ja, det är faktiskt ganska epic. Okej. Okay. Då ska vi se. Då ska vi gå hit. Och så bara klättrar vi upp. Man is good. Oj, kan vi bara hoppa upp här kanske? Man is good. Jag tror nu. Det finns något till höger. Okej, okay, jag vill hoppa. Ah. Oh my god. Det där var... Oh! Du fick ju nästan kolla. Ja, verkligen. Men vi fick ju checkpoint ganska... Ja, jag vet. Det var ganska ny med checkpoint, men ändå. Bullshit. Just det, här ja. Ja, det var lite bullshit faktiskt. Måste jag hålla med. Skit i att hoppa högre, är det inte värt. Ja, vi struntar i det. Kom igen, nu kör vi. Och så hopp. Åh, big brain. Nu tänker jag bara... Du behöver inte ha den. Nu tänker jag vänta bara här. Så. Jag tror det är ganska smart. Så. Okej, okay, hopp. Låda, boom. Ja, oh, nice. Shit happens. Oj. Okej, okay, jag tror ska, inte. Det finns en krok där, tror jag, hemlig. Var? Till höger om den blå där uppe. Där, ja. What? Hur ska man veta det? Alltså... Vad sa du? Jag vet det. Ja. Oh. Jag tror det var bara att du skulle hitta den, eller? Funkar inte det? Jaha, ska man bara var det bara find the token? Ja, kan du gå in i den igen?
Testa. Det ska vi prova. Om man kan, ja, det är ganska det, bra då. Det är mycket bättre än vad ettan gör. Fan. Det är sant, det är sant. För ettan så är det så här, ja, klarar du det? Nej, ja, skyll dig själv. Oh my god. Jag tänkte att han skulle... Jag är noob. Alltså jag skiter i det. Så nu sticker vi. Jaha. Okej, okay, så... Oh, wow, pro gamer! Oh shit alltså. Det där var farligt. Ska han... Nej, okej. Okay. Jag tänker att man går väl under här, va? Så. Ja, det låter smart. Över den där. Det är tror inte... Det. Och sen... Adrian, noob. Noob Adrian. Ja. Men är noob. Kom igen nu, snälla dö inte, tack så mycket. Nej. Ja, ja. Jag vill det... Liv ju. Det är ju en coin i alla fall. Ska vi ta och spara innan vi möter bossen då? Alltså, vi... Ja, vi kan ju dra och göra en sån här. Ja, det är sant. Det kan vi också göra. Free save, liksom. Am ja. Right? Är det denna nu då, eller? Nej, det är den här. Crow's ja, Nest. Yep. Alltså, jag kommer ju dö direkt här. Men det... Det blir nog bra. Hoppa inte in i den, det är ganska smart. Vi ska använda äggen om du inte fattar det. Ska jag använda äggen? Hur? Katt, hoppa på den. Så tar du upp den, sen kattar du på den. Träffar du den? Jag träffar den där, absolut. Nej, jag vet inte. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde du. Nice. Kan bara ta den här som helst. Ja, du kan hoppa på den så. Oh! Det var väldigt bra det. Ja. Så. Du missar coinsen alltså. Ja, för de behöver ju just nu. Ja, jo. Nu vill jag se lite pro gamer strats faktiskt. Så ja, bra. Hur många hits är det? 3? 4 för mig. 4. Oddly specific, som man säger. Men landa ett ägg på här snälla. Men inte, vad måste den landa? Den bara åker igenom eller? Ja, den ska landa. Men den kommer landa. Den gör inte det. What the fuck? Den ska landa. What? Du kan finns några ägg här på eller? Måste du inte hoppa på den? Då dör jag. Jo, men inte om du hoppar ovanifrån. Där landar nu! Äntligen! Ho. Nice. Det var 3. Ja, det var 3. Wow. Varför stod jag dansa för? Jag vet inte. Men nu får jag chansen att visa mina pro gamer strats. Och... What? Du fick det förut också, va? Jo, men nu vet jag vad som händer, liksom. Så nu är det ju free real estate, som jag brukar säga. Du kan ju bara stå still med det där ägget, du. Varför kan inte du det? Nej, för jag måste ju kasta den där över mig. Du har ju ditt ägg framför dig. Jag sa så still. Kom igen. Jag inte fick. Ja, va? Jaha, du menar så? Men du dör ju inte! Åh, du tänker så? Ja, men alltså, man... Ja, visst, det kan jag ju, men... Åh! Varför landar den på... What? Jag kastar den! Ja, jag tror den... Jag tror jag måste hoppa på den när jag tar den. Nej, den tog inte skada. Tog den inte skada? Varför? Den tog inte skada, nej. Hey, nice. Nu ska vi inte dansa här. Nej, no. No dance. Okej, kom igen nu. Där har vi den. Nej. Men varför? Nu kommer den landa. Åh! Nu! Akta den nu. Åh! Jag klarar den. Woho! Man is good, som man säger. Sådär, ja. Vad är det för coin då? Det är samma som vi får i bonusrummen. Nice. Ja. Så det var värdigt. Tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade det här avsnittet så får ni ner en like. Så ses vi nästa gång. Då det blir lite... Jag ska bara göra en sån här. Då blir det lite Super Mario Picross. Som ni ser här. Sen kommer jag ta det kanske livestreama det här någon gång. Vi får se. Ja, det är tanken eller? Ja, det är tanken. Men tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!